YouTube! Välkommen till en ny video på min kanal. Jag har kommit på en ny sak i Fortnite. Och det finns ju nya Spider-Man Grappler. Och så har vi ju Pump. Och förut så körde man ju Thunder Pump när man flög på någon och sköt dem. Men! Nu har jag kommit på Spider Pump. Man använder Spider-Manen, svingar och flyger upp och pumpar dem. Och i dagens video så ska ni få se sjukt feta matcher när vi kör massa Spider Pumps. Och det blir galet, så kolla färd på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon, prenumerera på din klockan. Kevström, Sport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. Han är under mig där, då kan du bara pusha hans. Det där, Simon, är 200 IQ. Va? Där, hur fan dör du? Men snälla. Hur dör du där? Darre du. Jag heter Darre. Sköt du ens ett skott? Nej, nej. Kunde man ju nästan ha gissat med rövare. Nej, han bara dödade mig. Men snälla, trodde du att du var Rambo eller? Det finns bara en Rambo här och det är Rambolis, okej? Var är de ens? Cheatad. Där är... Dor du igen alltså? Du byggde inte igen alltså. Mm, smack säger det. Smack säger det så dör hon. Ja, snart är det jul och då betyder det att man ska titta på... Du är fett död. Var det en eller två? Ja, bye bye. Ha det gött, jag ska hitta tomten. Har inte tid med ditt larv där. Vad fan är tomten då? Jag är fan cool som Spider-Man alltså. Det här är nog det roligaste vapnet de har lagt in någonsin, tror jag. Varför tappade jag inte min webshooter? Spider Pump! Om någon vill veta vad Spider Pump är så är det där! Spider Pump! Nej. Det där är en Spider Pump! Hej, hajjävel! Ja. Woo! Spider Pump, my brothers! Vi ska hitta mer! Åh! Nu kommer jag. Nu är det Spider Pump i hans face. Nej, jag missade Spider Pumpen. Nej, det hade varit så snyggt fiskhålsröv. Oj. Jag hade behövt döda någon för lite HP alltså. Nej, han var duktig. Vad heter hans polare då? Alltså vilken jävla fight, vad är det som händer? Vad är det som händer? Spider Bomb! Det är säkert någon annan som har sagt det med. Men det klingar så jävla bra alltså. Spider Bomb!
Spiderbomb! Vad fan är han? Här. I hus. I hus? Har du, alltså, där är. Du har ju tappat svenskan, eller? Ett. Nej, men jag vet inte vad som händer. Nej. Det är två. Det är två. Aj, jävla sköningar alltså. Ha det fint. Nu drar vi thunderpump på dem där, det kom nu. Nej, spiderpump. Fan säger jag thunderpump alltså. Okej, nu kommer spiderpumpen. Åh, wow, den kommer inte. Nej. Men vad fan. Det där var ändå clean. Nu ska vi se om vi kan spiderpumpa dem här istället. Nej, men vad fan. Lägg av. Ja, jag dog. Nej! Okej, Darre, är du här? Nej. Jag är död. Om jag är jättetyst nu så kanske de skiter mig. Skjut inte dem där. Stanna där. Japp, de drar. Darre, kör inte ett ljud där borta nu där. Inte ett ljud. Stanna där. Stanna där. Vi ska thunderpumpa resten. Jävla sneak. Sneak. Okej, nu. Han träffad. Han är låg. Ja. Död. En till där nu. Nice! Var det du där? Det där var inte du där. Så han död. Nu måste vi fortsätta thunderpumpa. Aj, en till, en till, en till. Ja, jag kommer inte. In i stormen så fick jag spider... Varför säger jag thunderpump? Spiderpumpa dem. Han är här, han är ju precis. Han håller oss i stormen. Hjälp, jag är död. Yes! Nej. Jag är död. Oh my god. Yes! Jag träffade han att han inte dog. Det var så fett snyggt. Spiderpump är nog det roligaste denna säsongen, tror jag. Det är nog det roligaste på hela säsongen. Det är att man kan flyga runt och göra sådär alltså. Sprayar du med eller? Ja. Du sprayar? Ja, kör. Vi ska spiderpumpa de sista nu med. Shit, vad kul. Okej. Vi ska thunderpumpa nu. De har rånat! De är jättemånga här där. Oh. Död. Ja. Det är det med som är där, eller? Vi måste dra där. Det ligger Spiderman under där på han vi dödade där. Längst ner där så ligger det Spiderman. Kom igen nu. Oh! Okej, vi ska thunderpumpa eller spiderpumpa sista. Jag fattar inte vad vi säger thunderpump. Vi ska spiderpumpa sista med nu. Kom igen nu. Och spiderpump. Nej, nästan. Nästan. Nej, jag satt där nästan. Okej, vi ska se om jag kan stänga det. Nej, aj, någon skjuter mig. Oh, det finns såna. Det finns klingor typ. Nej. Han satt mig.
Nej, det, han satte mig rakt i facet med den. Ah. Oh my god. Han var inte så jävla grym. Åh, oh, han har köpt boom shotgun, jävla sköning. Alltså, det är inte ens, alltså jag ville typ booma han där uppe. Sitter han kvar där uppe eller? Du är så jävla död nu. Mm. Bye bye sir. Han dog. Han dog i stormen. Jag fastnade. Jag är död. Jag är så död. Ja, alltså jag har aldrig mätts. Det är det som är mitt problem jämt. Shitad. Han dog i stormen också. Han dog i stormen också. Hur fan dör de i stormen? Var kom hans grejer? Där. Oho! Spiderbomb boys! Exakt så ska den sitta. Exakt så ska en spiderbomb funka, okej? Okay? Jag har ingen. Så död. Vad är min SMG? Det här är min SMG. Den skjuter inte. Jag har inga skott. Ja, det är därför jag inte träffade. Jag dog nästan. Alltså jag missade så mycket skott. Okej, sista killen. Vi ska se om vi kan spiderpumpa han i facet med alltså. Så, lite mer skadad. Kom igen. Lite mer skadad. Kan du bygga lite högt? Kom. Bygg högre så att du bygger upp dig. Kom. Nej, du ska inte komma ner. Jag vill inte döda dig vanligt. Alltså, jag vill inte döda han. Du dör i stormen nu. Du dör i stormen nu, chefen. Du ska ju bygga upp. Så, nu. Har du inga mats, eller? Vi kan droppa ner lite mats igen. Så. Alltså, kan du komma upp och bygga? Jag vill lägga mats och allting till han. Så ja. Kom då. Dead. Woo! Den var nice. Jag är död. Oj. Han död. Oj. Det är någon här, mamma. Vad är det? Spring. Han är ju i spring. Busken. Jag spring. Oj. Han död. Jag kommer.
Jag låg där. Oj, men... Oh. Oj! Oh, spider bomb! Woo! Va, genom väggen? Det var sjukaste! Alltså, spider pump är det roligaste som de har lagt in. Fy fan, vad kul det där är. Nu drar vi där. Let's go. So, hey, we left some wartime essentials in the old endless void of space. So, we're launching a retrieval rocket. Dead. Woo! Okej, sista nu då. Sitter han kvar upp, eller? Nej. Det gör han inte. Han drog för sitt glatta liv, den här grabben. Han är vit 35. Ah, my god. Han död. Oj. Oj, akta. Ett HP. Har du HP där? Nej. Han är 24, 24. Ah, han är skitlugg. Oj. Men... Nej! Jävlar!